Vi är jätteglada att ha Lorenz här som har hjälpt oss med att titta på det lagutrymme som reglerar offentliga museers möjlighet att ta betalt. Så, tack, vad roligt att du kunde vara här, Lorenz. Jo, men precis. Vi har tittat lite grann på just möjligheten för offentliga museer att ta betalt för onlineinnehåll. Och det är ju så att museer kan såklart bedrivas på många olika sätt, men när det gäller just offentliga museer så är det ju viktigt att tänka på att det finns stora skillnader mellan offentlig och privat verksamhet. Offentlig verksamhet är som regel skattefinansierad och det här är till för allmänheten. Och det innebär att det finns förvaltningsrättsliga regler att förhålla sig till och man, för det mesta så kan man inte bedriva kommersiell verksamhet på samma förutsättningar som en helt privat aktör. Och jag tänkte säga några ord helt enkelt om huvuddragen i den reglering som gäller och lite grann om skillnaden mellan statlig och kommunal verksamhet. Innan det så behöver jag såklart nämna att man behöver ofta göra en bedömning från fall till fall och det här det blir liksom inte rådgivning på något sätt utan det här blir mer generella resonemang. Sen tror jag också man ska ha med sig att det kan finnas särskild reglering att tänka på som inte tar sikte direkt på möjligheten att ta betalt för onlineinnehåll. Men som ändå i praktiken kan begränsa möjligheten att genomföra vissa nya idéer. Och där är det så när det gäller statliga museer och avgifter och möjligheten att ta betalt så oavsett om det är för onlineinnehåll eller för annat. Då är det ju så att statliga museer som drivs i myndighetsform är just myndigheter. Och hur statliga myndigheter ska fungera och styras ekonomiskt, ja, men det här regleras ju bland annat genom budgetlagstiftningen och det styrs av regeringen genom bland annat regleringsbrev i samband med budgetarbetet, men också genom särskilda instruktionsförordningar för respektive myndighet. Och det finns ju också särskild lagstiftning som tar sikte på just finansierings- och avgiftsfrågor. Och myndigheters möjligheter generellt att ta ut avgifter för verksamheten är väldigt begränsade. Det krävs stöd i lag eller förordning eller särskilt bemyndigande från regeringen. Och det finns, man kräver särskilt godkännande för att också använda avgiftsintäkter i verksamheten och om de inte ska in i statskassan. Och man får inte heller bestämma storleken hur som helst. Utan som huvudregel så gäller en princip om så kallad full kostnadstäckning. Det vill säga att avgifterna ska bestämmas så att de täcker kostnaderna för den aktuella verksamheten. Och det här kan vara särskilt svårt för myndigheter som finansieras med en blandning av anslag och avgifter. Och för de statliga museernas del, då finns det ofta reglering just i instruktionsförordningarna för respektive museum. När det gäller då vilken verksamhet man får ta ut avgifter för och inom vilka ramar. Och det kan röra sig om särskild verksamhet, men också mer allmän verksamhet som att bedriva utställningsverksamhet och annan pedagogisk verksamhet. Och när det gäller då olika sätt att ta betalt för onlineinnehåll, virtuella visningar, prenumerationstjänster och så vidare, då bör man i första hand vara medveten alltså om att avgifter i statlig verksamhet är ett undantag. Och det är viktigt att hitta stöd i sin instruktion eller i annan reglering. Och här kan det vara så att viss verksamhet skulle kunna ses till exempel som pedagogisk verksamhet eller en del i utställningsverksamhet, vilket är det vanliga området då, där man får ta ut avgifter. I ett annat fall så kanske man inte kan hitta stöd för avgiftsuttag alls och då behöver man försöka få till ett särskilt bemyndigande för det. Och det är här det blir viktigt då att göra en bedömning i varje enskilt fall och det är väldigt svårt att uttala sig generellt här om vad som gäller. Även om vi såklart har en del tankar kring hur man skulle kunna gå vidare. Mm. När det sedan gäller regionala och kommunala museer så styrs ju de på ett helt annat sätt. De omfattas av museilagstiftningen så på samma sätt som statliga museer. Men när det gäller de mer övergripande frågorna då är det framförallt kommunallagen och de kommunalrättsliga principerna som styr. Så länge det rör sig om museer som då är en del i förvaltningen och inte drivs till exempel som separata bolag. Och den här verksamheten då, den ska ju ha viss anknytning till kommunen och kommunmedlemmarna och det finns också vissa begränsande principer. Bland annat så har kommuner ganska få möjligheter att driva verksamhet i vinstsyfte. Det finns en självkostnadsprincip som innebär att kommunerna får inte ta ut högre avgifter än vad som motsvarar kostnaderna för det. De tjänster som erbjuds.
Och just museiverksamhet, det är ju inte någonting som kommunen är skyldiga att tillhandahålla. Tyvärr, kanske man får säga. Men det innebär samtidigt att avgifter kan tas ut utan att det krävs särskilt lagstöd. Så att det är lite upp till varje enskild kommun att besluta om hur verksamheten ska bedrivas och finansieras inom de ramar som följer då av kommunalrätten. Och när det gäller möjligheten att ta betalt för onlineinnehåll, då kan vi inte se något absolut hinder. Men det är såklart viktigt att tänka på de här kommunalrättsliga principerna. Och här kan man framförallt fundera på just den här begränsningen när det gäller förbudet kallar man för mot spekulativ verksamhet och självkostnadsprincipen. Och det är viktigt att man sätter eventuella avgifter i relation till kostnaderna för verksamheten. Och då kan man behöva ta hänsyn till hur verksamheten finansieras i övrigt och vad det rör sig om för innehåll. Om det överhuvudtaget ska ses som en del i den avgiftsfinansierade verksamheten eller om det är kommersiell verksamhet och så vidare. Så att även här så behöver man titta närmare på förutsättningarna i varje enskilt fall. Och det är också viktigt att tänka på att lyfta frågan till rätt nivå i kommunen. Ekonomiska frågor är ju ofta en fråga för kommunfullmäktige. Men jag tror som utgångspunkt så skulle jag säga att i en del fall så kan det vara enklare för kommunen att fundera i de här banorna i och med att man inte lyder under regeringen på samma sätt som statliga myndigheter. Men sammanfattningsvis, oavsett om det är statlig eller kommunal verksamhet så är det viktigt att utreda förutsättningarna närmare i det enskilda fallet. Lite grann beroende på vad det är för typ av tjänster och innehåll, hur man vill kunna ta betalt lite närmare. Och det är såklart viktigt att det här görs utifrån det enskilda museets förutsättningar. Och där rekommenderar jag helt enkelt, kan man inte göra den utredningen internt, då är det bra att ta in extern rådgivning. Jättebra, toppen. Då tackar vi så mycket för den genomgången av grundläget. Och det är ju också väldigt bra att veta, att ha det här som en bas att stå på inför vidare utredning, precis som var uppdraget. Så tack så jättemycket, Lorenz, för att du var med.